Varsågod, Nicky. Vanja, där är fräsch. Jag är positivt överraskad. Jag var orolig där när jag såg ditt låtval. Att nej, men nu kommer hon bara driva med min stora liksom, Brittans hit från när jag var i tonåren. Men jag gillar att du har rockat till den. Alltså. Rockat till Brittan är inte vem som helst att klara av. Det var fräscht. Mer självförtroende hade du behövt för att verkligen liksom slå igenom. Men jag gillar den här vanjafieringen av allt. Mm. Bra. Ja, håller med. Det var jättehärligt. Och heads off till bandet, satt som en smäck där. Det som jag skulle säga, det är ibland så bryter du rytmiseringen på ett sätt som inte riktigt funkar. Som är en av de här supercoola grejerna med den här låten. Mot slutet här så tyckte jag att du verkligen lyfte och fick det riktigt, riktigt nice. Hej, boo, klapp, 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 boo, klapp, klapp, klapp. Men, ja. Det viktigaste av allt kanske, du av ni 11 som är kvar så du är den tydligaste artisten. Sen kan sången liksom, men du är den tydligaste artisten, absolut. Tack. Ja, och så är vi klara då. Då har vi ingen mer att säga. Ja, det var bra. Rocka till, Brittan. Ja, tack så mycket. Tack. Hur känner du där? Faktiskt väldigt bra. Jag känner att jag rockar fett. Du känner att du rockar fett. Ja. På repet så sa du att det var rimligt. Känns det här lite roligare än rimligt kanske? Det känns väldigt rimligt faktiskt. Ja. Gud vad härligt. Och du blev omstylad. Hur känns det här? Det känns väldigt bra. Jag fick ju lite Vanja-grejer här. I love me, vilket är väldigt sant. Och sådana grejer. Så att, känns bra. Du ser fantastiskt ut och jag älskar det. Hon hade självförtroende. Hon körde den här moppgrejen med huvudet. Det var fantastiskt. Exactly, honey. That's the way we do it. Okej, gå. Tigg lite röster. Bra jobbat, Vanja. Tack. Kram, kram, kram.